Hejsan, jag heter David och jag har stressat jättemycket i mitt liv. Det blev till slut så att läkare försökte hjälpa mig i 7 år och när de inte lyckades så sa de när jag var 34 år gammal att jag borde sjukpensionera mig, åtminstone på deltid. 2018 sökte jag till upprättelselinjen och den dag jag flyttade upp hit så bröts 95% av stressen och Gud han fortsätter att arbeta med det här på ett underbart sätt. Så här på Arken så får jag uppleva Guds kärlek jättemycket, jättestarkt och det är alltid frid här på Arken, både på gudstjänster och i bibelskolan. Så ansök du också på bibelskolan.org.